1. 2. Kör. Utifrån kommer nummer 5 Goldseeker, invändigt finns nummer 1 Herold As. Galopp för 4 Sing of Mars. Tredje ligger nummer 3 Jake Face, följd av nummer 8 Höving Sydstorm. Galopp i kön också för nummer 2 Ronnie Salvan. 1 Herold As, 5 Goldseeker. Lite längre ner 3 Jake Face, favoriten 8 Höving Sydstorm och nummer 7 Agrippina. Där framme, nummer 1, Herold As, som får press utav nummer 5 Goldseeker. Första 500 meterna, 1:16,4. Det har blivit stor lucka ner till 3 Jake Face, 8 Hövings Sydstorm och 7 Agrippina. Nummer 1, Herold As i ledningen med 5 Goldseeker snett utvändigt. Och stor lucka sedan ner till nummer 3 Jake Face, favoriten 8 nummer 8 Hövings Sydstorm. Där bakom finns 7 Agrippina och nummer 4 Sing of Mars. Där framme nummer 1 Herold As med nummer 5 Goldseeker utvändigt. Kilometertiden är 16,3. Vi börjar sista varvet med nummer 1 Herold As i ledning. 5 Goldseeker närmast. På väg upp nu som 3 nummer 8 Höving Sydstorm. Sedan har vi nummer 3 Jake Face, 7 Agrippina, liten lucka till 4 Sing of Mars. Strax ut då på den sista bortre långsidan. 1 Herold As leder med 5 Goldseeker närmast. Så kommer nummer 8 Höving Sydstorm närmare då. Sedan som fjärde nummer 3 Jake Face. Som femte 7 Agrippina. Vi är mitt på sista bortre långsidan med nummer 1 Herold As i ledning. Längden före 5 Goldseeker. Tredje häst favoriten nummer 8 Höving Sydstorm. Sedan 3 Jake Face och 7 Agrippina. 500 meter återstår. På väg in i sista kurvan så leder nummer 1 Herold As, längden före 5 Goldseeker, utvändigt är nummer 8 Höving Sydstorm. Nummer 1 Herold As i ledningen, fram utvändigt favoriten nummer 8 Höving Sydstorm, tredje häst i 5 Goldseeker. In på upploppet, nummer 1 Herold As leder, utvändigt favoriten nummer 8 Höving Sydstorm, invändigt 1 Herold As, utvändigt 8 Höving Sydstorm, nummer 8 Höving Sydstorm fram på utsidan nummer 1, utvändigt om 1 Herold As och koppla greppet, 8 Hövings Sydstorm. September Montén vinner Höving Sydstorm, grattis Sabina. Tusen tack. Vilken monté häst på Jägersro, tredje segern på ett par månader. Han är helt exceptionell, det är, han blir jag överraskad. Ja, berätta lite om racet ikväll. Jamen, de red ju därude upp föran, så jag tänkte jag visste jag skulle ha en rygg igår, så jag försökte lige att gå förbi efter 500 meter, men den svarade upp, så jag valde att hålla ryggen, för jag kunde se att de andra var också rimligt långt bakut. Och där vi så har reddet en omgång, syns jag nu ska jag lige ultera med, hvis jag ska nå det. Jag vet han har en speed, men om den rätt så långt visste jag inte. Nej. Bare det, at han gik op og lod sig slappe af, og så gik en gang mere, det er jo det er flot. Herlig kjensla på upploppet. Ja, helt vildt. Det er, han har en helt utrolig hjerte, altså. Og så, hvorfor da er han så bra i monté? Jeg ved ikke det. Jeg ved ikke det. Han har god balance, og så er han utrolig ærlig. Det rækker rigtig langt. Bra ryttere med, kanskje? Det kunne det være. Men man skal også have en god hest for at være en god rytter. Så er det. Stort grattis. Tusind tak. Sabina Gammelgård och Höving Sydstorm har vunnit September Montén.